Men känner du till kulturkanon? Det här just där bakom. Är det Doggelito? Det här. Voldemort. Det sjunde inseglet, Ingmar Bergman. Kulturkanon är den här bunten papper, den här listan jag har med mig just nu. Och för 2 år sedan gav regeringen en kommitté uppdraget att ta fram just den här listan. Och den innehåller en massa saker om svenska samhället som anses vara viktigt för vår kultur. Det är allt ifrån vattenkraftverk till byggnader som den här byggnaden, slottet. Den finns med på listan. Lagar och konst som musik och film finns också med. Och tanken är att alla som bor här ska känna till vår kulturkanon för att skapa gemenskap och en känsla för vad som är svenskt. Överallt i hela Sverige så är Sverige Sverige. Eller som jag brukar säga, välkommen till Sverige. Nu kör vi. Känner du till kulturkanon? Du gillar det inte? Det är många jag pratat med om kulturkanon som bara inte vill prata med mig om det. Kolla här. Känner ni till kulturkanon? Nej, jo det gör. Ni gör det? Exakt det. Men man märker att de typ vill prata med mig men sen tvekar de och säger nej tack. Och det kan ju bero på att det är lite känsligt ämne för vissa. För det har blivit väldigt debatterat i media de senaste veckorna. Efter en debatt mellan kulturminister Parisa Liljestrand, som är moderat, och Socialdemokraternas kulturpolitiska talesperson Lawen Redar skrev SDs ledamot Jessica Stegrud på plattformen X att det var citat talande att en svenskfödd kurd och en perser debatterar en svensk kulturkanon. Och det här väckte starka reaktioner från bland annat hennes kollegor i regeringen som lyft fram det här uppdraget. Och då blir jag fly förbannad. Vad är det Jessica egentligen menar? Vad är det hon menar? Tala klartext. Men även andra politiker krävde antingen en förklaring från Stegrud eller kritiserade hennes inlägg. Och Stegrud har senare svarat på kritiken och menar att det var en spaning som hon gjorde. Alltså något intressant hon lagt märke till och inte något negativt. Känner du till kulturkanon? Nej. Det här dokumentet som släpptes. Alltså jag kan inte sånt där alltså. Ni ska få quiz. Vet du vem det här är? Nej. Nej, Einstein. Einstein, nej. Hilma af Klint. Det här. Pippi Långstrump. Det här. Voldemort. Det sjunde inseglet, Ingmar Bergman. Väldigt bra film. Du verkar ha koll på mycket. Ja. Om man öppnar här, då är det liksom... Jag vet inte, Sonja Åkesson. Ekelöf har jag läst. Halvfärdiga himmel, Tranströmmar har jag läst. Undervisat. Sonja Åkesson har jag inte läst, men jag vet vem det är. Lasse Lucidor. Sjöwall Wahlöö, absolut. Känner du till den här nya kulturkanon? Absolut, vi känner till den väldigt väl och vi är väldigt besvikna att Cornelis Vreeswijk inte är med bland annat. Han är inte med? Nej, han är inte med. Lever i evighet. Bellman, definitivt. Lenngren, ja. Stagnelius, utan tvekan. Södergren. Ska vi se, det är Sveriges Radio va? Ja, Radiohuset. Ja. Radiohuset är med. Så de har tagit med Radiohuset i den listan liksom? Ja. Men det är det som är också hela förvirringen och otydligheten med den här listan liksom. Ska det användas till utbildning? Ska det användas till liksom fritidsverksamheter ute i förorterna? Ska det användas? Oklart liksom. Lägg de pengarna, resurserna på kulturinstitutionerna som idag liksom är nyckeln till att sprida svensk kultur. ABBA måste vara med bland annat. Dogge måste vara med. Dogge måste vara med. Avicii måste vara med. Alltså, men man måste, nu hade de en gräns på 50 år, men det är också för att, känns det som, för att utesluta folk. För mig, det blir en konstig kulturkanon. Jag skulle kunna plocka fram litteratur som jag tycker att man bör läsa för att lära sig tala svenska ordentligt. Men du ska liksom inte stämplas och godkännas som svensk bara för att du kan din kanon. Men är du min elev i mitt klassrum, då ska du läsa det. Då ska du läsa, då är det krav. Har du några exempel på sån litteratur? Ja, till exempel Röda rummet. Den börjar uppe på Mosebacka. Röda rummet? Stockholm ur fågelperspektiv. Vad innebär det? Vad innebär det till exempel att kunna tala svenska och förstå allusioner, förstå metaforer och sådana saker?
Alltså följa med i debatten, känna till det kollektiva, undermedvetna. Det kollektiva undermedvetna. Han var en väldigt filosofisk man och jag tror att man blir så om man läser mycket böcker. Jag tolkar det som att han tycker att det är viktigt att känna till känslan av att vara i Sverige och hur samhället här funkar. Och det är typ där Sverigekursen handlar om. Jag hoppas ni lärt er något nytt idag, så ses vi igen på nästa lektion. Hej då!